bästaste fiskevänner. Det är den 8 maj och rapsen blommar. I Skåne har vi det som ett solklart tecken. När rapsen blommar, då går horngäddan till. Så jag är på väg till mitt jobb och det är sista arbetsdagen denna veckan. Jag slutar 14:30 idag. Och efter det kommer jag och Fritiof Nilsson köra ner och fiska lite horngädda. Vi har ett fantastiskt bra ställe i Ystad som ligger nästan längst ner i Sverige. Det kallas för Engelska bryggan och är ett helt perfekt ställe att vada ut en 100 meter och stå och kasta åt vilket håll man vill. För 3 dagar sedan så var här ingen raps som hade blommat, så det är alldeles i början. Det är nog inte jättebra ännu. Jag tror horngäddan har kommit till, men det är inte så att det kommer vara jättemycket, för det är bara precis i början här nu. Sen kommer detta pågå i cirka 2 veckor. Så, men det är ett gott tecken med rapsen. Det brukar räcka med att den blommar, så stämmer det med tiden. Och vi har haft sol i ett par dagar här nu. Och det ska vara sol i 1 vecka till, så jag förmodar att i helgen eller strax efter helgen kommer vara ännu bättre. Horngäddan är väl den lättaste fisken att fånga. Den är riktigt lättlurad. Brukar köra med ett skedrag som funkar även bra till havsöring. Långsmalt. Och sen tar man av kroken och sätter en bit tafs mellan själva skedraget och träkroken. Den tafsen brukar jag ha någonstans mellan 6 och 10 centimeter. 8 centimeter brukar faktiskt vara precis lagom, tycker jag. Det kommer blåsa en del. Det är lite synd, för vid horngäddefiske så vill man ha helt lugnt. Helst vindstilla, då ser man hur det kokar överallt i vattnet. Det är väl det enda fisket där vi vill ha helt lugnt. Men vi gör ett försök och se om horngäddan har kommit till. Och jag kommer att ta och sätta kameran på mig. Så får vi se om det blir någonting idag. Vi får se, vi kör hårt. Ja, då står vi nere vid Engelska bryggan i Ystad nu. Ska ut och prova horngäddan. Engelska bryggan, jag vet inte om det syns härifrån, men det går gäst där borta. Det är där vi kan vada ut, där är lite grundare. Jättevarmt och skönt här inne i land, men jag vet av erfarenhet att när man kommer ut 100 meter där så är det betydligt kallare. Har vi Fritiof Nilsson. Hallå. Hur tror du det går då? Ja, jag tror vi kommer få fiska då. Ja, jag tror också någonting bör där bli. Rapsen har blommat och då brukar de komma här. Så, och det är alldeles i början, men vi ger det ett försök.
Det blev en del gäddor ju. Så bra ut. Det var precis som vi trodde innan att vi är tidigt ute. Vi är bland de första som fiskar här och där kommer jämna mellanrum så ser vi lite kok och sånt här, men det kunde varit betydligt bättre och det kommer ju inom några dagar här. Så till helgen eller kanske till och med efter helgen så kommer det vara betydligt bättre. Men nu blåste det mycket idag också så vi hade lite problem med vindarna. Men skoj hade vi. Det hade vi verkligen. Det var riktigt kul. Skittrevligt. Lätt att fånga, roligt att fiska. Kör hårt.